frontkamera på den här telefon. Men hur som helst, jag har för en liten stund sedan gett mig av från parkeringen till vad som heter Tåkampen. Det är tydligen en väldigt fin utkiksplats. Så jag hoppas jag kan få några bra bilder. Det här är första gången jag filmar någon vloggmaterial sen vi kom hit. Det har som inte gått när man har varit med barnen. Nu äntligen får jag vara själv för en stund. Det känns jäkligt skönt. Tyvärr har vi ju ganska mycket kvar att köra. Och jag vill ju hinna hem så jag kan börja jobba. Men det är inte så mycket mygg i alla fall, det är skönt. Vi har väl kanske 4 timmar till Trondheim härifrån. Det skulle ta en halvtimme att gå dit till Tåkampen. Så jag vet inte, jag hoppas det är värt det. Jag hoppas inte det blir en onödig avstickare det här. Det är så tråkigt att det är så dåligt med tid när man kommer hit. Det är sån stress allting. Jag skulle behöva ha lite mer tid på varje ställe. Vad kommer vi fram till nu för någonting? Lurigt. Jaha. Fuck. Det går en stig här. Det går en stig där. Men där. Vi chansar på den här. Jag hoppas det är värt. Klockan är 16:30 snart och vi har många mil kvar att köra. Det är väldigt trevligt. Förutom att jag känner mig lite stressad. Jag har inte mött någon här. Det har gått 20 minuter ungefär. Nu ska vi se vad som står på den här. Tåkampen. Höger. Pillargurutoppen. Vänster. Det ska tydligen vara finare där. Pilargur i toppen när man är på Tåkampen, men jag måste nog ta höger här. Jag hinner nog inte gå upp dit. Det är någon stuga. Nej, jag törs inte gå in. Jag tror jag satt någon där inne. Jag tyckte jag såg någon. Det var lika bra. Vilken tur jag inte gick fram. Pilagurtopp. Parkering. Kanske skulle gått därifrån Tåkampen. Ja. Fortsätter. Jag måste bara säga att jag rekommenderar inte husvagn när man kör upp hit. Vilket vi hade. Det var ingen bra idé. Verkligen ingen bra idé. Fick köra på ettan hela vägen upp. Och jättesvårt att mötas. Fick hålla fart. För när jag stannar så orkar knappt bilen med mina 200 hästar. Jag orkar knappt komma iväg. Så jag var lite
pirrigt, minst sagt. Så det är därför jag tycker att det är viktigt att jag får komma till den här toppen nu när vi har ansträngt oss så mycket. Så jag hade som i princip ingen val. Jag måste upp hit. Oj, kolla. Ska jag gå upp där? Oj, här. Skogsbrand. Får inte elda. Jag hoppas att det där är topp. Jag hoppas. Oj. Här hade inte morsan klarat att gå. Det kan jag nog så. Lov. Kanske är värt. Vad står det? Tokampen. Om jag filmar det kan jag läsa det sen. Nu vill jag bara fortsätta. Upp, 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 upp. Vatten glömde jag såklart. Åh, har du sett? Inte så långt kvar. Oj, vad det blåste här. Jäklar vad det blåste. Hur mycket träd det var i vägen. Jag släpper mig så stängt av. Det var Otta. Otta heter Samer. Och var det blåser. Jag tror jag kommer ifrån Bässäggen hela vägen ner hit till Otta. Där har vi själva samhället Otta. Jättefint. Jag önskar jag hade tid att ta en timelapse. Det har jag tyvärr inte. Så börjar jag ge mig tillbaka. Jag har en bild på mig själv när jag sitter. Jättefint. Helt klart värt. Och så börjar jag tycka samma kväll när jag kommer sent till camping och ska ställa upp husvagn. Nu sitter jag här och har. Det är så överexponerat bakgrund. Syns ingenting. Kolla in stugan lite snabbt. Var det sitter någon där? Marcel Hagen. Här var det gammaldags. Läskigt.
så lågt. Gud är hjärtlig. Och till och med den där ser läskig ut. Jag ska tända lampan. Det är den läskigaste stunden jag har besökt, tror jag. Helt klart. Creepy. Creepy, creepy. Bäst att slå över dig. Ja, det återstår bara att skriva på den här gästboken då. Vad var det här att gå ner för? Det är nästan lättare att gå upp för ibland. Bra träning inför Kebnekaise där. Jag mötte faktiskt ett äldre par där med sina två hundar. Så helt ensam är man ju inte. Nu har jag gått, ska vi se här. Puls på 140. Ja, vältränad. Nått. Jag ångrar att jag inte tog med min selfie-stick. Så jag kommer i bild, hela jag. Nu kanske är lite bättre. Jag får hålla ut ganska mycket. Jag vill bara passa på att säga en sak om den här ryggsäcken jag köpte för någon månad sedan. De hade den på Cyberfoto, halva priset. Skitbra köp. Jag har länge längtat efter en ryggsäck där jag kan få plats med både lite friluftskläder och min kamera, säkert vad det är. Men bland de mest fiffiga funktionerna på den här ryggsäcken är faktiskt det här. Har ni sett? Kan man hänga kameran. Alltid ha den redo. Bara knäppa lös, ta upp och fota. Och sen slipper man att den här hänger runt halsen. Helt genial idé. Jag kan knappt prata. 135 i puls. Ja, nu vill jag bara tillbaks till bilen. Vi kan fortsätta vår resa. Jag kan aldrig sluta pladdra, eller hur? Jag vill bara säga att igår var vi till Bäsäggen. Och tanken var att det skulle gå de 17 kilometerna över själva Bäsäggen. Men klockan har ju blivit så mycket och jag vill inte riskera att inte komma fram innan det blir mörkt. Så jag får ta det en annan gång tyvärr. Så det här får bli som min, vad ska jag säga, vlogg. Dokumenterade vlogg. Tanken var att jag skulle göra en liknande fast där uppe. Det hade blivit mycket mäktigare. Men nu blev det så här. Jag ska filma lite här. Klockan är snart 5. Vi måste bara bege oss. Jag har mycket långt kvar. Ja. Lite jobbigt. Jag skulle ha bett dem kört fram bil och husvagn lite närmare. Så det är inte så långt att gå sen när jag väl kom upp på vägen.
Det tog också en liten stund att gå. Men det finns ingen mobiltäckning där de är. Lite typiskt. Nåväl, jag ska prova att ringa dem nu. Ska se om de har fått täckning, men jag tror inte det. Ingen lycka där inte. Jag kan inte ha längre än 10 minuter kvar att gå tills jag kommer till vägen. Stämmer ner. Så. Jag behöver känna av i mitt vänstra knä. Det är det jag är rädd ska bli problem. Jag ska gå kärnor. Jag är lite orolig. Jag har inte ens gått långt nu. Jag har bara gått några kilometer. Ja, nerför är värst. Det är 59. Jag var på 162 nyss. Gått 54 minuter. Sen jag startade från bilen alltså. Det känns drygare att gå tillbaks. Jag vet inte varför. Kanske för att man är lite less. Uppför er. Gud, det knakar här i skogen. Det känns inte som att man är ensam. Det är en riktig trollskog också. Väldigt mysigt, men efter att ha varit i den där stugan också så, ja, vad ska jag säga? Puls 179. Fullständigt normalt. Helt normalt. Snart ska jag vara fram. Om man ska vara riktigt ärlig så känner jag inte riktigt igen. Kan jag ha gått vilse? Kom inte ihåg att jag har gått. Men mitt minne är lite dåligt så. Är vägen jag ser. Jag måste koncentrera mig på gården. Jag tror och hoppas att vägen är bak i den här skogsdungen. Så jag kan inte minnas att det gick på den här. Hoppas jag inte har gått fel. Om inte vägen. Åh, oh yes. Jag ser vägen. Oh, gud vad skönt. Oh. Snart fram. Oh. Då var jag framme vid vägen. Oh. Ja, drygt en timme tog det. Jag bara börjar traska då. Det här jag tänkte att de skulle ha stått och vänta på mig. Jag har 5 minuter kvar att gå. Ska jag dricka. Dricka jättemycket. Jag glömde ju vatten. Såklart. Jag tycker till och med känna några regndroppar också. Så det var lagom. Lagom att komma tillbaka. Det var det. Det var min trip till Tåkampen. Tåkampen kanske man säger på norska, jag vet inte. Jo, nu regnar. Jag såg nyss mamma, hon är orolig. Hon står på vägen och funderar vart jag är någonstans när man inte kan ringa. Ja. Nu ska vi se husvagnen snart. Min snälla lilla mor som bryr sig. Det finns ingen snällare människa än hon. Husvagnen.
Tack för att ni ville följa med.